45 sekunder. Trettio sekunder. Femton sekunder. Då har vi startpelen i rörelse. Klart att starta lopp 2. RA Big Race, ett storlopp. Och de kommer i svängen och har 100 meter till start. Och startpelen har lämnat fältet. Mycket jämn inledning här från de innersta spåren. Ett Mitra Missions. Här kommer två Celoid längre ut i banan. Nummer 4 Hattrick i Damgård. In mot svängen. Två Celoid i ledningen. Andra är 4 Hattrick i Damgård. Sedan på innernet Mitra Missions. Galopp 3 Denkos Dancing Queen. Strax ur den första svängen. Två Celoid leder. Diskvalificerad nummer 3 Denkos Dancing Queen Dwight Peters. 2 Celoid upp till 500 meter, kilometertiden är 12,9. Vi ser det andra utvändigt nummer 8 Vikens Take Cool, tredje ytter 6 Nihau Bros. På innen 7 Trixina Hudson, 5 Gil Higgins AT. Då är 8 Vikens Take Cool framme, nu utvändigt ledaren. Längre ner i andra spår 9, Listas Baileys, 11 Madonna F, sist i fältet 12 Flashmans Capseia. Sist på innen nummer 10 Microburst. 2 Cialoid framme i ledningen, strax upp på långsidan. Nu stöter de via tredje spår i 9, Listas Baileys och 11 Madonna F som är på gång. Ut där även nummer 6 Nihau Bros, 1000 meter, 16,9 strax in i svängen. 2 Cialoid leder. 2 Cialoid fortsätter i tredje, gör nummer 6 Nihau Bros. Däremellan finns nummer 8 Vikens Take Cool. I tredje spår längre ner nummer 9 Listas Baileys. Där i andra spår 4 Hattrick i Damgård. Mitten i sista kurvan, strax inför upplopp i lopp 2, leder gör nummer 2 Cialoid. 2 Cialoid, utmanande på utsidan av nummer 8 Vikens Take Cool. De försöker det vida spår längre ner, men det är 2 Cialoid med grepp just nu. 8 Vikens Take Cool i andra spår försöker att komma upp på utsidan. Längre ut nummer 11 Madonna F. 8 Vikens Take Cool är nummer 2 Cialoid, det är 8 Vikens Take Cool.
Då är resultatet klart ifrån lopp 2. Här segrar 8 Vikens Take Cool tillsammans med Carl Johan Jeppsson. Tvåa blev nummer 2 Sia Lloyd Adrian Colgini, 3 nummer 11 Madonna F Stefan Persson. Ordningsföljd 8 2 11. Vikens Take Cool som är uppförd av Mikael Fällbrandt i Axvall. Det är firma MFP Trading i Axvall som äger. Det är Mikael Fällbrandt som tränar hästen i sulken, alltså Carl Johan Jeppsson. Grattis! Ja, stort tack. Vad visste du om den här? Jag tittade på förra loppet i morse och då var den inte bra, så det här var ju överraskande. Är det en rutin du har nu som pappa till en ettåring att man liksom kör lite frukost med barnet och går inom lopparkivet? Nej, han hade nog gått med Isabel till stallet då när jag gick upp, så att det var, jag var här själv hemma. Vad är det man tar med sig? Du såg senaste insatsen var inte så bra. Vad är det ändå du försöker hitta och se och tittar på när du kollar ett lopp? Ja, men hur hästen har presterat och sådär var, så att, men det var ju som sagt ja, den insatsen var inte bra, men nu var det ju första barfota, så att, och det kändes ju bra, så att det var, och den gick ju jättebra. Vad var det som kändes bra? Ja, jag flöt bra och var gåvillig hela vägen, så att ja, jag kände sista svängen att jag hade mycket att köra med och var ju snabb avslutning och nej, riktigt rejäl insats. Hur skulle du beskriva den kicken vissa hästar kan få av tävla barfota? Vad är det som händer med hästen? Ja, men den hästarna ska ju normalt sett, de är ju födda barfota och de springer ju, det är ju lättast för dem att springa. Oftast är det bäst fäste och de flesta hästar får ju en kick av det. Så är det framförallt första gången. Men är det vikten man blir av med som gör det, eller är det fästet eller flytet? Vad är det man känner som kusk? Nej, men det är nog allt möjligt. Det är nog en kombo det där, tror jag. Men som kusk så det är det alltid kul med ändringar åt det hållet. Det blir ju alltid, det kan ju få en väldig kick på vissa och det fick du på den här hästen. Så det var ju jättekul. Grattis! Tack! Jeppsson med Fällbrandt tränat Vikens Take Cool.